Tycker du att det är fel att skjuta en annan person? Ja, det gör jag resonerat på det viset. Seriemördaren Peter Mangs erkände ett dubbelmord i Florida. Han har också skrivit en låt som heter Under the Radar. We do songs like this because they want people to know. Men det är fan precis det här Peter beskriver i brevet. There's also an unsolved murder that happened right here. Changes everything. Peter Mangs, premiär 1 februari på Viaplay och TV3.